Den unga tjeckiskan på frammarsch där spelar också inåt bakåt. Ja, i offensiven så utmärker hon sig. Hon har stora problem i defensiven och har ådragit sig ett par utvisningar. Tjeckiskan födde 2002, men i offensiv zon, vilken back där. Mm, mycket skickligt. Jag imponeras av Brynäs anfallsspel och rörlighet i anfallszonen, men likväl så ger HV71 Brynäs möjligheterna att åka runt och ytorna för att de spelar så passivt, så väldigt, väldigt passivt i egen zon. De behöver sätta mer press på puckföraren. Krisova, 2-2 då. Ingen som går på, ingen som går på. Och Krisova får runda tämligen enkelt. Ja, nu är det en match där det byts chanser hela tiden. Och det är en betydligt mer underhållande andra period jämfört med för några minuter sedan. Då Brynäs var klart bättre. Krisova. Ja, fint, hon lägger upp pucken för sig själv där. Lövenhjelm. Ja, starkt. Michel Lövenhjelm. På egen hand. Återigen, det är hon som skapar. Det är hon som gör målet. Oj, vi har 2-1. Och det där är den profilen vi hade inför matchen. Och det är den profilen HV71 har i den här matchen. Hon gör det på egen hand. Det är ett solonummer. Ja, det är ett mycket vackert mål. Ja, Michel men... Lövenhjelm, 2-1. När spelet inte funkar, varför inte göra det själv? Ja. Nej. Jättefin inbrytning och det gick inte så fort genom mittzon, men hon ökade och ökade och ökade. Och här slår hon ju självaste Maja-Nilén Persson och bryter in och lägger en liten myra mellan benen på Sohn Pää. Vackert. Och när hon tvingas göra sidledsförflyttningen så öppnar sig en liten lucka. Det utnyttjar den kloka Michel Lövenhjelm, och hon är naturligtvis helt slut efter den soloräden. 2-1 och det är Max Nisse. Ja, häftig, häftig aktion utav Lövenhjelm. Ja, vilken scenförändring vi upplever nu. Jag skrek på timeout. De höll kvar det där 0-2-underläget, för det var det handlade om. Och så har de nu reducerat, och sett ur ett HV-perspektiv, alltså 1-2 i den här matchen. Och nu blir det naturligtvis lite energi för HV. Det är en fin passning. Kolla friläget. Och Gonzalo räddar. Och pucken, den har hon. Hon har problem med balansen men får ordning på den samma. Titta på Meixner, hon väntar och väntar. Ska jag spela? Nej, jag har inget alternativ egentligen där. Jag gör det själv. Fint. Det här skulle vi kunna vara matchavgörande för att hålla inne sitt lag i den här matchen. Otroligt bra räddning och fint gjort att hon står så länge för att vänta ut Meixner som skydd. Mycket bra tålamod av Gonzalo. Det här är lite typiskt SDHL vi får uppleva i den här perioden, Nisse. Vad är det då jag tänker på? Jo, stundtals ganska svagt spel av HV71 och inte så högt underhållningsvärde. Nu helt plötsligt så är det ett bra spel stundtals av HV och framförallt ett högt underhållningsvärde. Spännande. Utan assist, Michel Lövenhjelm 2-1. Där är vi nu 13:e målet för säsongen. Kan bli 2-2 här. Det är hockey, Chris. Vad tror du? Här är roligt för åskådarna, men jag tror båda tränarna står och vrider på sig nu, för nu är det målchanser varje sekund. Ja, apropå underhållande. Ja, det är det. Och HV är så här nära som i de två senaste bytena nu här till 2-2. Ni ser ju där hur den går fram och tillbaka pucken. Det gäller att vara tät ut med isen också. Det är Sohn Pää där. Nylén Persson. Och vilken fin liten chip fram till Gram. Krisova inåt bakåt. Stalder med den där framspelningen mot Krisova.